Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Ballongsamhället. Vad ser ni framför er när jag säger det? Ska vi försöka ta reda på vad det betyder. Det här är Siktpodd. Hej Mats Alvesson, välkommen till Siktpodd. Tack för det. Du är företagsekonom, professor vid Ekonomihögskolan vid Lunds universitet. Du har myntat begreppet ballongsamhället. Du skriver om det i Sikt nummer 4. Och om det ska vi få reda på mer nu, tänkte jag. Dagens samhälle brukar ju många beskriva som en pyramid. Du skriver om det också. Få i toppen, några fler strax under på mellannivå och sen stora massan längst ner. Du tycker att den här metaforen inte riktigt stämmer och du har landat i ballongsamhället. Vad betyder det? Det har väl två innebörder. Den ena är då att det är väldigt många som hamnar i någon slags mitt. En stor, utbredd medelklass som håller på med en mängd olika arbetsuppgifter, aktiviteter som kanske inte alla gånger är så oerhört nödvändiga. Men man bildar den här liksom tjocka mitten. Så det är relativt få som gör liksom konkret arbete, industri, hantverk och liknande. Det är en del som är toppen och försöker leda det hela, men väldigt många i den här liksom mellankategorin. Byråkrater, människoförbättrare, offentlig sektor, företagsbyråkratier som befolkas av dessa. Så det blir ett ballongsamhälle. Ballongen som en metafor, någonting utspänt, uppblåst, ja, för det är den andra, skört eller lätt. Precis, för det är den andra innebörden. Den ena är då att den tar sig den här karaktären med väldigt stor då, mitt. Den andra att mycket av det här är rätt så skört. Det är uppblåst. Att väldigt mycket av vad man håller på med här inom organisationen och arbetslivet, men även i livet i övrigt, det är liksom försöka att göra det lite mer märkvärdigt, lite mer imponerande än vad det kanske egentligen är. Så det är två typer av ballongfenomen. Det är den här stora tjocka mitten och den andra det är en allmän tendens till uppblåshet hos väldigt mycket. Och vi ska göra det konkret. Var i vardagen ser vi det här? Det uppblåsta och det tjocka runt midjan. Hur märks det på en vanlig arbetsplats? Ja, alltså det är väldigt många som håller på med strategi och kvalitetsutveckling och HR och kommunikation och en massa annat sånt där som kanske inte alla gånger så där oerhört konkret nyttigt alla gånger, men man har en sån här medelnivå och den typen av jobb och funktioner, de ökar ju hela tiden. Så det är väldigt många som liksom håller på med såna här grejer. Det är det ena. Det andra är tendensen att det är väldigt mycket som då blåses upp. Du har titelinflation, du har en fin närvaro på sociala medier där du kanske glassar rätt så ordentligt med vad du gör. Så väldigt många vardagsfenomen handlar ju också om att man försöker göra det hela lite mer märkvärdigt än vad det egentligen är kanske. Lite luftigt då. Lite luftigt. Precis. Så här skriver du i Sikt. Planer blir strategier, personaladministration blir strategisk HR, chefsarbete framställs som ledarskap, produktmodifikation lanseras som innovation och information och reklam blir branding. Vem eller vad ligger bakom det här? Ja, vi har ju sedan lång tid tillbaka tillfredsställt livets nödtorft som verkligen vi behöver och som är viktigt. Det är liksom i historien närmast att intressera sig så jättemycket för detta. Nej. Du talar om varmt vatten, värme, säkerhet, mat, rimlig husvolym i boendet och vad det är för någonting. Så det där liksom finns ju redan. Och vad som blir viktigt då, det är mer att man tänker på status, självkänsla,
identitet, sånt som gör att man liksom känner sig lite bättre och kan imponera kanske både på sig själv och andra. Och det är ju en viktig drivkraft när vi väl har liksom har tillfredsställt basbehoven. Och det gör att väldigt mycket handlar just om de här aspekterna av tillvaron. Men är det falskt? Eller är det inte behov vi egentligen har? Har inte de alltid funnits? Jo, alltså det har alltid funnits behov av status och självkänsla och liknande. För väldigt länge sedan det är ju att folk liksom var villiga att låta barnen svälta för att ha råd att köpa en statuspryl. Så status har ju alltid liksom varit viktigt för folk. Men det kanske inte är så oerhört angeläget ifall du måste kämpa för att få lantbruket att leverera tillräckligt mycket eller du jobbar som industriarbetare och det går ut på att nu måste produktionen funka och sånt där. Status blir lite mer perifert i de sammanhangen. Men idag har vi liksom maskiner som sköter väldigt mycket av det här. Så väldigt många är ju i yrken och har liksom resurser då för att intressera sig mycket mer för annat. Och det gör ju då att statusfrågor och det här behovet av att liksom klassa, imponera, att blåsa upp sig själv, sin egen verksamhet, sin egen yrkesgrupp, företag och liknande, att det där blir mer och mer markant. Kan du inte ta några exempel på någonting som du hakar upp dig på just i det här sammanhanget? Så att det är fluff. Folk som inte gör någonting men som har massa märkvärdiga jobb då? Eller tycker att de är märkvärdiga? Ja, nej men så är det nog på väldigt bred front. Alltså bara ett exempel är det här med chefer. Vad gör chefer för någonting? Jo, frågar man om ledarskap. Ledarskap, strategiskt ledarskap. Det gillar inte folk att höra om man är chef kanske, eller chefsförbättrare. Jo, vi gillar detta. Ja, vi andra då, vanliga fotfolk då. Ja, men vi vill höra det är lite kul då. Men så frågar man liksom chefen, vad gör du, kära chef? Jag håller på med ledarskap. Strategiskt ledarskap eller man utvecklar folk eller något sånt där. Ja, vad gör du konkret då? Vad använder du din arbetstid? Ja, jag sitter i möten. Ja, det är budgetfrågor, det är administration, jag följer instruktioner, jag gör som ledningen har sagt och allting sånt där. Så vi har ju studerat det här med ledarskap på djupet i många olika projekt. Och det blev inte så där jättemycket av det här ledarskapet alltså. Men det känns mycket bättre då för folk som har ett chefskneg och säger att jag är inte, man kan ju säga att jag är byråkrat, jag håller på med administration, men det är bättre att tänka och tycka och till omgivningen då signalera att jag är en ledare, jag håller på med ledarskap. Ja. Det kan man ju höra ibland. Man säger en chef behöver inte vara en ledare. En ledare kan ju i och för sig bli en chef. Men hakar du upp dig mest på att de kallar sig någonting som de egentligen inte är, eller att de faktiskt inte heller gör någonting som är så viktigt? Ja, alltså det här kan ses som relativt oskyldigt, detta exempel. Men samtidigt är det lite knepigt därför att folk kanske gärna vill, man får ett chefsjobb och så vill man gärna hålla på med ledarskapet. Men ofta är omständigheterna sådana att utrymmet är inte så där jättestort för det där. För alla de administrativa kraven som finns och produktionen ska då funka och liknande. Och det är inte säkert att medarbetarna är så jätteintresserade av att inta en korresponderande position. Och det är det vara en följare. Ledarskap, alltså en korresponderande position då. Ja. Ledare kräver ju då... Fånga mig, vad menar du med en korresponderande? Ja, att det är ett samspel, att rollerna då matchar varandra. Okay. Så att ledare behöver ju då helst följare. Det går liksom inte bara att titta sig själv i spegeln och hålla ett brandtal och så räkna med... Bra ledare får med sig folk. Ja, de får med sig folk och de har någon som lyssnar och som tar till sig budskap. Som bryr sig. Verkligen bryr sig om det här då. Va? Och det gör man ju ibland, men ibland är det sådär att det kanske inte... Det blir lite mer knast i relationen ifall folk går omkring och tror nu ska jag liksom missionera, jag ska visionera, jag ska verkligen lyfta folk så att de ger järnet. Det där fungerar ibland, men på väldigt många arbetsplatser så är det inte riktigt sådär, utan folk är intresserade av att sköta jobbet väl och kanske inte nödvändigtvis uppskatta alla möten med brandtal från chefen, ledarens sida. Ja. Det kan hända ibland då, va? Och funkar det väl så är jag den första att applådera, men i normalfallet så är det nog inte riktigt på det där sättet. Och det gör att det här liksom är ballongsamhället. Det blåser upp folk, de blir lite besvikna, det blir lite konstigheter vad de tänker och tror om sig själva och relationerna och själva verksamheten blir lite så mycket bättre för att man delvis rör sig här lite grann upp i det blå.
Och det är ballongsamhällets stora problem, att man gärna svingar upp sig till det blå och har lite mindre av jordförbindelse. Sugs man upp i det, eller är det när man blir rekryterad till ett jobb eller blir erbjuden ett jobb eller söker ett jobb som de också ger en idéer om att de vill att man ska visionera? Låt säga att vi identifierar en person som har det här fluffiga jobbet med någon fin titel som egentligen inte gör något. Ligger ansvaret på den som har fått det här jobbet? Den kanske trodde att den skulle visionera, den kanske ville påverka, leda människor, men eller vad ligger ansvaret? Ja, alltså det finns ju då olika bestämningar. En är ju då att högsta ledningen vill ju gärna säga att vi vill ha ledare här, inte chefer. Ja. Det vill man nog inte ha alla gånger, utan detta vill man ju ha mellannivå och lägre chefer som sköter det hela då, och som inte får för sig allt för mycket av liksom konstigheter och sånt där, eller allt för ambitiösa. Så de kan ju då gärna tro det här. HR-folk, de vill ju gärna liksom göra sig själv viktiga. Och det är ju inte att man bara håller på liksom med chefer, utan då helst så att man ska utveckla och stärka och stödja ledarskapet. Gärna. Så de blåser på där. Konsulter som säljer och utbildar som säljer fina koncept. Det ska helst vara executive training. Helst på engelska också. Ja, helst på engelska det var absolut. Och inte liksom chefsförbättring eller en chefskurs. Det höll man på med på 50-talet. Nu är det sådana executive development program som man helst kollar på engelska, som du säger där. Och då är det strategier och det är ledarskap, och det är inte så mycket vad man egentligen gör på jobbet som är det som står i centrum. Man kan ju tycka, alltså, jag tror att man kan känna igen så mycket av det du säger. Det spelar det så stor roll om man bara använder ett engelskt ord för någonting? Det låter ju... Alltså, det låter ju lite fräckare på engelska. Alltså, personaladministration, kul. Ja. Strategisk P, alltså, ja, men liksom... HR, human resources, det är väl... Alltså det kan ju vara ganska oskyldigt ibland, och vi behöver lite kryddor i tillvaron. Så jag är liksom ingen sån här... Känner sig lite bättre till mots när man jobbar med human resources. Ett litet uppåt-tjack där som man ska ta till sig till och från. Så det är helt med på att man ibland kryddar tillvaron med lite fina indikatorer på att man är lite tjusig vad man egentligen är kanske. That's fine. Men problemet är att det blir rätt mycket av det här, och det gör att man får ibland organisationer som lever lite grann uppe i det blå. Alltså, vi håller på med strategier, vi håller på med förändringsprojekt, vi har väldigt många olika fantastiska innovativa lösningar, vad det nu är för någonting. Och det här kan ibland innebära att man inte har så mycket av klarsyn kring vad som händer och sker. Det kan vara så att man har fantastiska visioner, man har värdegrundsprat som man tror att alla tar till sig allt det här pratet, och nu löser vi problem, nu fungerar det väldigt mycket bättre. Men om det här är rätt mycket uppe i det blå då, som är del av ballongsamhället, så innebär det att man har inte någon sån här riktig klarsyn. Vad händer och sker här? Ge oss ett exempel, Mats. Var är vi någonstans nu? Men man kan tänka sig att på ett privat företag är det ju kritiskt, eller jagar man kostnader. Sen en statlig, kommunal, regional organisation. Ge exempel på när det där fluffet och det där, de är uppe i det blå. Så vi har studerat värdegrundsarbete både i företag och i offentlig sektor. Och det tror ju chefer gärna då, att ledningar och HR och konsulter och andra, att nu med hjälp av det här värdegrundsarbetet så lyfter verksamheten. Folk enas. Vi har samling kring pumpen. Vi har då fina värderingar som vi verkligen arbetar efter. Det här är liksom ett sätt att styra företaget till organisationen till det bättre. Men när vi går in på djupet här så märker vi att ofta är det sådana här lite flummiga uttryck då som alla kan hålla med om. Man vet inte vad det här betyder, man kommer inte riktigt ihåg det här, och det gör inga avtryck heller. Om man då lägger en massa tid, kraft, energi och förhoppningar på att det här är sättet att få det hela att funka, så man kanske missar reella problem. Man lägger tid, kraft och uppmärksamhet på sånt som inte fungerar. Så tycker inte man löser någonting. Men... Ofta inte då, va? Och vår resultat av den här studien, det är ju då att folk kommer inte riktigt ihåg de här grejerna, eller kommer ihåg vad det betyder heller. Så det är ett exempel på att det kan gå lite snett. Vi har många andra exempel också på chefer som tror att de ska hålla på med tjusigt ledarskap och blir rätt så besvikna, och sen blir de desillusionerade och identiteten liksom sänks då, därför att anspråket och förhoppningarna och realiteten, de kraschar mot varandra. Vad händer då med organisationen eller
chefskapet eller ledarskapet? Ja, det blir liksom knaster i relationerna ibland. Så vi gjorde en studie där någon chef, han ville gärna liksom hålla på med teambuilding och integrera folk och sånt där. Men det här var ingenjörer då som var medarbetarna. De ville ju helst arbeta självständigt. De var inte så intresserade av att sitta där på möten och lyssna på hans... Hur länge håller det här mötet på? Ja, allt för länge. Allt för länge. I din text så bryter du ner olika metoder för den här upplåsningen eller uppstigning av ballonger. Kan vi gå igenom ballongutbildning? Vad är det då? Ja, det är ju utbildningar då som kan framstå som väldigt attraktiva och som utlovar mycket, men där det kanske återigen saknar den här kopplingen till vad man egentligen kan göra för någonting. Gärna exempel. Ledarskap, transformativt ledarskap är väl så ett bra exempel. Då ska chefen vara karismatisk och du ska visa individuella hänsyn och du ska vara innovativ och du ska med hjälp av din personlighet och din kommunikation få verksamheten att lyfta. Så medarbetarna ska inte tänka så mycket på konkreta arbetsvillkor eller lön eller karriärmöjligheter annat fluffigt eller futtigt, utan man ska låta sig besjälas av det transformativa ledarskapet då, som gör att och det finns sådana utbildningar som... Ja, det är liksom väldigt populärt bland sådana här ledarskapskonsulter och utbildare. Det har varit det som har varit liksom huvudgrejen här under en viss tid. Nu är det kanske mer autentiskt ledarskap, att man ska vara autentisk på jobbet. Vilket jag ibland varnar lite grann för. Då kan man nog åka ut för en och annan kränkningsanmälan. Ja, det låter inte som... Är det efter all forskning eller är det en grundinställning du har att du ger inte många spänn för hur folk är egentligen från början, hur de ser på sådana här saker, eller att det hjälper dem inte. Vi är som vi är, och är det en realism? Ja, alltså ibland kan man göra någonting och det finns säkert goda exempel på att ledarskapet verkligen inte har effekt, eller att det som, alltså grandiositet... Men det är inte på grund av de här ballonggrejerna då? Nej, alltså normalt inte. Ibland kan det vara så där att du utlovar något väldigt tjusigt som för den utifrån kommande betraktaren kan framstå som lite grann uppe i det blå. Men ibland kanske det också kan ta skruv så folk är med på det här och man verkligen åstadkommer någonting fantastiskt. Tar man Steve Jobs då på Apple, det var väldigt vidlyftigt och ambitiöst och det kunde framstå som väldigt ballongbässigt kanske. Men det funkar ju trots allt. Vad var det han sa? Jag menar, vi har hört honom, han sa många saker och han var en speciell figur, men vad var det han... Ja, alltså det var väl olika. Jag kommer ihåg när han skulle rekrytera någon vice vd som heter Jan, vad heter han? Men det är på Apple vi talar om då. Förlåt? Ja, vi talar om Apple. Apple, ja precis. Ja. Vice vd då från Pepsi som var ett större bolag, och lyckas han rekrytera honom till på den tiden betydligt mindre Apple. Vill du fortsätta att sälja sötat vatten eller vill du komma till mig och tillsammans förändrar vi världen? Okay. Och det tog skruv där. Va? Och det är ett exempel på någonting som är vad jag kallar för grandiost. Ja. Sådär. Och ibland funkar det. Ibland funkar det. Men ibland funkar det inte alls. Så det ska vara skillnad mellan att sälja sötat vatten och sälja saker för de tjänar också pengar på iPads. Men att det är liksom väldigt innovativt och det är världsförändrande då. Nästan lite religiöst. Ja, lite. Vi har talat kanske om pseudoarbete med ballongkvalitet. Titelinflation skriver du också om. Det är väldigt populärt att folk vill ha finare titlar. Och det där ser man överallt. Finare än jobbet är. Ja, liksom så fint som möjligt helst då. Alltså man ska vara manager gärna. Mycket engelska titlar är väldigt populärt förstås. Det låter ju snyggt alltså med engelska. Alltså, du är inte planerare, du är strateg. Du håller inte på med liksom produktmodifikationer, vilket är vanligast då, utan du är innovatör kanske. Du nämnde tidigare personaladministration, och det har ju gått då från personaladministration till HR, Human Resource Management, till strategisk Human Resource Management, till People and Culture. Är det inte bara ett sätt för företagen många gånger att hålla ner lönerna, ge folk lite mer finare titlar? Ibland är det nog så att jag pratade med någon som tillät på statlig myndighet, och han tillät medarbetarna där och kalla sig för råd.
råd, alltså undervisningsråd eller vad det var för någonting. Okay. Och då var de jättenöjda med det där och så var de inte fokuserade på att optimera lönerna istället för att de var så glada för sina titlar, enligt den här personen då i alla fall. Så kan det nog ibland vara. Men jag har också hört andra exempel och det var att alla inom ett visst område de fick kalla sig för strateger. HR-strateger snarare än HR-medarbetare. Det var ett sätt att driva upp lönen på. Ja. Så ibland kan det där med titelmanipulerandet, det kan slå både uppåt och nedåt i lönebegärshänseende. Jag vet inte om det går att säga, använda det uttrycket där. Vad är hönan och vad är ägget? Om det är ett jobb med en fin titel, engelsk titel, är det problemet att det är ett ganska meningslöst jobb egentligen? Eller blir det av de här lite fluffigare ballongtitlarna? För vi behöver ju göra saker. Ja, alla kan ju inte bygga någonting. Och folk kan ibland göra saker även om då titeln är lite missvisande och sånt där. Problemet är... Man får gjort saker ändå. Ja, ibland kan man liksom hålla på med sitt vanliga... Du kanske är chef, du kanske får en fin titel som... senior manager eller något annat. Men du kanske ändå tvingas göra liksom jobbet. Och, så ibland är det lite frikopplat. Att det här ballongstycket är lite frikopplat från vad folk gör. Ja. Och då kan man tycka att det är rätt så oskyldigt, även om det ser lite konstigt ut med de här svängningarna. Ja, du är liksom strateg, men vad gör du? På något rätt så trivialt här. Det är inte så kul kanske. Men ibland är det så där att man gärna vill göra någonting som är i linje med den här finare titeln. Ja. Och det innebär då att du försöker lämna det som bör kanske ändå göras därhän och så gör du något helt annat. Det där tycker jag kan känna igen. Det tror jag många som lyssnar kan känna igen också, att det är några som går med lite snabba steg som ser lite bekymrade ut och efter flera år funderar man på vad gör de egentligen? Ja. Det är på en stor arbetsplats tror jag med att säga det, eller har hört att folk säger det. Vad är det de gör egentligen? Och då har de någon typ av diffust. Blir de mer konkreta? Blir jobbet mer konkret om det blir en svagare titel eller en tydligare titel? Jag tror att en del av de här liksom livslögnerna som blir kanske också att man blir lite mindre benägen att hålla fast vid de där och kan ha lite mer realism kring vad du håller på med. Men det är klart, ibland så vill ju folk gärna leva upp i det blå och dra sig ifrån då den här konkreta verksamheten. Jag hade ju ett väldigt konkret jobb tidigare när jag var programledare i många år på TV4. Och så kom jag till EFN och då jag var lite mer konsult, lite mer strateg. Nu håller vi på med podden också, men jag är också seniorproducent. Är det fluff? Det är fluff. Kan jag inte säga 30 års erfarenhet av tv och tänkte jag bara producent. Nej, jag skulle nog gärna vilja vara seniorproducent. Ja. Ja, men de sa visst, sa de. Ja, men det är du säkert förtjänt av. Försök inte. Jo, men alltså, ibland är det sådär att om man är väldigt, väldigt kvalificerad och man ändå har lite annan tyngd och man gör lite andra grejer. Och det är liksom inte bara att vara en bland många här och så får du titeln som någon slags allmän ego-boosting, utan att det betyder någonting. Det kan man ju unna sig och jag ska inte överdriva betydelsen av det här, men ibland kan det vara lite problem att det är liksom missvisande också. Och det är klart, om du polisinspektör, det blir man efter några år, man har inte gjort bort sig, du har alla guldgalonerna, ja, du är fortfarande intresserad av att köra polisbil och ta hand om buset på stan och liknande. Ja, nu du kanske med titeln så vill du gärna helst hålla på med strategier och verksamhetsutveckling och liksom internationellt samarbete. Ja, internationellt samarbete och sånt där. Va? Och det kan kanske vara okej, men ibland är det så att organisationer har för många som försöker röra sig lite uppåt i förhållande till vad verksamheten egentligen mår bra av. Och det där är ett stort problem faktiskt, framförallt i offentlig sektor. Vad är motsatsen då till ett ballongsamhälle? Där uppblåsta, vi är tjocka i midjan, alltså som grupp. Ja. Och vi är uppblåsta, det är mest luft, det är uppblåst. Det är inte så många som gör saker som verkligen gör något. Men vad skulle vara motsatsen till det? Det är de gamla fabrikerna. Ja, det är väl folk som håller på med någon form av konkret produktion då. Alltså det är ett produktionssamhälle, alltså ett verksamhetsbedrivande typ av arbetsliv. Jag har ingen sån där direkt motsatsställning till det. Alltså en motsats är pyramiden då.
Där man inbillar sig att det finns de där uppe och så finns det några som håller på här i mitten och så finns det väldigt många som är fotfolk. Ja. Men en hel del av modern styrning, det kommer inte liksom ovanifrån, utan det är kanske jurister, det är HR-folk, det är alla möjliga specialiteter, grupper, funktioner som liksom styr. Men är det något annat typ av samhälle än det som vi håller på då, och det ballongsamhället? Är det något annat typ av samhälle som skulle vara din favorit eller som du skulle önska dig istället? Ja. Vi vill inte gå tillbaka till den gamla tiden, va? När det är folk som bestämmer feodalt över en stor massa. Nej, alltså jag tycker att idealet är att vi har verksamheter då som är mycket mer liksom baserade på vad liksom rimligt att utföra. Vad kan folk? Lite mer flexibelt här, alltså adokratiska lösningar där man kan röra sig lite fram och tillbaka i hierarkierna. Där liksom förmågan att säga någonting och göra någonting vettigt är lite styrande. Och ibland, alltså man är mycket mer flexibel när det gäller det här. Både ballongsamhället och pyramidsamhället tenderar att vara rätt så rigida varianter. Tydlig och i någon mening i alla fall. Tydliga roller på något sätt eller uppdelat. Ja, men det är liksom föreställningar och idéer och sånt där. Så i mina senaste studier och böcker så pratar jag om en bok som kommer snart som heter Return to Judgment. Där vi menar att huvudprincipen måste väl vara folks förmåga att använda sitt omdöme. Och inte allt den här liksom infantiliseringen som nu sker, att du ska ha liksom formler och regler och instruktioner och styrdokument och ledningar och experter som styr väldigt mycket vad alla ska göra och tycka och tänka. Och det är liksom en annan typ av logik än både ballongsamhället som består av väldigt många experter på absolut allting som sen ska liksom ut i sina områden och dirigera oss, och pyramidsamhället där överheten styr oss. Så det är liksom en annan typ av tänk då som mer rörligt upp och ner och mer på eget omdöme istället för hela tiden behöva anpassa sig till annat. Lite mer självständighet, lite mer ansvarsutkrävande och sånt där. Så det är lite andra dimensioner det här, men som du frågade mig här om det här är lite utopiska, ska jag ju nämna det om det där också. Så vad säger du, Mats, till lyssnare av den här podden nu som känner sig lite, de känner att de befinner sig i den här midjan på den här uppblåsta ballongen. Vi gillar ju att vara lite uppbyggliga här i Siktpodd. Vad är det lite steg för att man inte ska vara med och blåsa upp den ytterligare? Eller? Ja, alltså jag har skrivit en bok om bland annat det här som heter The Art of Less, How to Focus on What Really Matters at Work. Nu ska på engelska, men det beror inte på att du tycker det är tufft, utan det är för att folk läser på engelska. Ja, jag får väl skylla på att jag har en engelsk medförfattare här, så att det var naturligt att skriva det där på engelska, och så försöker vi nå ut också. The Art of Less. Art of Less, How to Focus on What Really Matters at Work. Och det där tror jag att vi måste återvända till. Liksom, vad kan man? Vad gör man? Att fokusera det här väldigt mycket mer. Att hantverksyrkena och produktionsyrkena måste liksom uppgraderas i ett samhälle där akademisering och det här liksom, och det är en del, akademiseringen är en del av det här ballongstycket då, va? Allting ska göras till forskning, högskolan ska expandera, alla ska ingå i kunskapssamhället där man håller på med en massa liksom tänk och analys och innovation och sånt där. Och det är bara att vissa gör back det to där. Basics mer alltså. Ja, back to basics alltså. Och tar man sjukvården, det var ju mycket bättre för att man minskade radikalt alla som håller på med sådana här strategier, verksamhetsutveckling och kvalitetssäkring och HR och kommunikation och sånt där. Fler som fortsätter att vara sjuksköterskor och läkare. Det är väldigt stor personalflykt från kärnverksamheten till bättre titlar, lite bland flummigare jobb, lite mer bekvämare jobb och högre lön. Och hela den där typen av logik är ju rätt så knepig. Så skola, polis, sjukvård, socialtjänst, även många företag, back to basics och mer liksom fokus, högre löner till dem och lägre löner till oss som befinner sig i ballongsamhället. Där befinner jag mig själv också, delvis. Så det här är lite grann klassförräderi som jag håller på med. Men det här var mycket upplysande. Okay. Och inte det minsta uppblåst. Tusen tack, Mats, för att du kom till Siktpodd. Tycker ni om det här, följ oss gärna, ladda ner våran app, lyssna gärna på andra avsnitt, hör av er om ni har synpunkter eller feedback. Tack för att ni har lyssnat idag. Hej!
Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.